Hej och välkomna tillbaka till kanalen ska ni vara. Och ja, innan videon vill jag bara prata lite mer, kära tittare, kära följare. Och jag vill bara säga, om ni är nya till kanalen, så glöm inte att checka in på min kanal. Om ni tycker om den här videon och gärna vill se mer av mina videos, så tycker jag att ni går in på kanalen och prenumerera och trycka på den här klockan, så kommer ni inte missa någonting när jag lägger upp. Och ja, och sen kan ni gärna fortsätta kolla på resten av mina andra videos. Och glöm inte liken här, så hade jag blivit jätteglad. Och yes, och ja, och jag kommer berätta lite olika grejer liksom, som jag vill gärna säga till er, kära tittare. Och jag vill bara först och främst säga att jag förlåt om jag har varit lite inaktiv i 2-3 veckor. Jag har inte bara haft lust att göra videos eller haft orken. Och sen har det hänt lite i privatlivet som inte... Jag liksom inte... Som har hänt lite saker och gjort så att jag inte har haft orken att göra video. Eller jag har haft orken. Men det är bättre och så. Och sen den andra anledningen är för att jag vill gärna hänga med mina vänner och familj. För jag tycker att det är jätteviktigt. Ja, för mig är familj och vänner jätteviktigt. Och jag vill gärna hänga med dem också. Att jag vill kunna hänga med dem. Ha en good time. Ha det bra liksom. Och ja, jag kommer ju, alltså liksom, jag kommer göra videos när jag liksom känner för att göra en video. Och snart är sommarlov egentligen, och då slutar jag nian och ska börja gymnasiet. Det är nice. Och ja, under sommarlovet så kommer jag försöka släppa så mycket videos som jag bara kan, och ska försöka i alla fall. Och under sommaren så kommer jag försöka spara pengar till en kamera och kanske stativ till det, och kanske mic och så, för att göra lite förbättring på kanalen. Och liksom, och sen efter det så kanske jag ska försöka samla till en vloggkamera som jag kan vlogga med ute, inne, allt möjligt. Och sen kanske försöka göra såna här fotbollsvideos och göra lite andra. Och jag hoppas verkligen att ni kommer se fram emot de här videorna som jag har planerat, som jag skulle försöka fixa och lägga ut. Och ja, jag tänkte ha en Q&A under veckan, men jag vet inte när. Men ni får gärna kommentera er om ni har några frågor under den här videon. Och sen kan ni också skriva frågor ställa frågor på min Instagram. Och där heter jag killeboy_the_king00. Liksom, om ni inte hittar så, eller vet hur man ska stava eller hur man ska göra liksom, ja, för att hitta mig på Instagram, så kommer jag lägga det i beskrivningen, så ni kan vara lugna. Ni behöver inte oroa er. Och där kan ni också ställa frågor frågorna. Och jag kommer lägga ut en bild på Instagram, och på den bilden så kan ni ställa de där frågorna. Så kommer jag även försöka ta upp lite frågor på Instagram, eller ja, i alla fall även kanske skriva ner dem eller någonting, eller försöka komma ihåg också. Och ja, det kommer jag också göra, för att ja, jag tänkte så här, det var länge sedan jag gjorde en Q&A, och det kan vara kul att göra nu. Och ja, det har kommit ut en så här gaming-video på länge, men jag försöker fixa det, och jag försöker fixa en gaming-video eller en spelvideo där. Och ja, vad jag kommer lägga ut då, eller på vad för sorts spel, så det får ni faktiskt se när jag lägger ut det, för att jag vill gärna, ja, att ni får se själva vad det kommer bli, för att ja, det kan bli kul liksom en liten surprise liksom. Ja, typ. Och ja, det känns lite så här halvstel för mig, eller inte halvstel, men det känns lite konstigt liksom, för att jag eller pratar liksom så här, för att jag har inte gjort en video på ganska länge. Och men ja, alltså jag är fortfarande samma gamla jag själv liksom, som kan göra som jag gjorde förr liksom. Eller ja, jag vet att det låter konstigt det jag säger nu, men ja. Ja. Det var ja. Yes. Nu så tappade jag bort mig lite granna här. Men ja, nu kommer jag på det. För att
Jag har så mycket idéer i mitt huvud som jag vill gärna vad säger man, göra till en video helt enkelt. Och faktiskt för att ja, man kan säga att jag har ganska mycket på G, alltså så här, som video som jag ska försöka släppa eller försöka göra och släppa ut på kanalen och liksom sånt, för att jag har så mycket det som jag vill göra videos av helt enkelt. Och ja, och jag kommer även försöka få med lite vänner eller familj också på kanalen, liksom göra en video med dem, och så kan det bli jättekul kanske liksom. Ja, jag har gjort en gång en Q&A den ställde en fråga till mig och min lillebror, men då gjorde jag Q&A fast han inte var med, för att han skulle göra någonting, eller att han skulle sova eller vad det var liksom. Men i alla fall, jag gjorde den Q&A igen, så ni fick se den i alla fall. Så, för annars brukar det hända att man glömmer bort att göra video som man skulle göra och sånt. Så jag är bara lite halvtrött för att jag har varit hos min bror säga, och vi har lanat hela helgen liksom, och spelat, kollat på film och ja, gjort lite allt möjligt liksom. Och ja, det var jättekul faktiskt, och liksom, och det är därför att det ändå kommit upp en fredag med The Amazing Gamer, eller torsdags vlogg med The Amazing Gamer och sånt. Det är bara för att jag vill gärna också fokusera på min, ja, på lite privatliv, eller vad man säger, privata, eller vad man säger, alltså, och ja, liksom vänner och familj och så. Och, men jag kommer ju även försöka göra lite vloggar liksom, där jag, liksom kanske några vänner med, eller familj med, eller någonting sånt. Och liksom, ja, det kan vara kul liksom. Och vet du, för att jag tänkte så här, om jag gör en Q&A så ja, det kan vara kul att få, ja, läser igenom lite frågor och så. Och jag kommer även ha en giveaway för att jag kommer köpa några saker som kommer jag göra en giveaway på där. Och liksom kanske jag kommer köpa några stycken och sen kommer jag låta ut och ha lite så här regler för att där ni ska typ testa kanske typ 3-4 steg som ni ska göra för att då vinna den här grejen. Och så, och sen kommer jag även försöka livestreama lite, kanske på Twitch eller på YouTube eller såna liknande grej. Och så liksom, jag ska försöka göra mer sånt också, och ja, även utrusta min kanal liksom, försöka fixa upp en kam eller försöka samla upp en kamera och allt det där, och en vloggkamera och sånt som jag kan ha ganska stor nytta av. Och försöka, och ska jag försöka lära mig att redigera och alltså göra bra redigering, eller lära mig bra, alltså så jag gör bra redigeringar, alltså gör så bra som möjligt. Och ja, försöka fixa, göra bra innehåll på kanaler och liksom göra massa annat. Och liksom, och ja, liksom om man får lite så hatkommentarer, visst, för liksom jag tar bara bort dem, för jag gillar inte hatkommentarer. Det är ingen youtuber som gör det. Och liksom, jag brukar oftast inte göra som alla andra, för jag gillar inte att göra samma sak oftast. För liksom, det är inte kul, och det är alltid kul att göra något nytt liksom, så här, som man själv inte har prövat eller prövat på liksom. Alltså, för att det kan vara så att någon annan har gjort det, eller någon annan så. Men för att man är aldrig först med någonting. Det där liksom, liksom, ja, för liksom varför man gör den videon, det är bara för att man själv kanske inte har testat eller har prövat på en sak liksom, och man vill gärna göra en video för att ja, liksom, ja, för att man vill liksom. Och liksom, och då kommer folk att säga, du kan ju inte testa det där som andra har testat. Men alltså, man får ju tänka så här liksom, den som gör den här videon, gör en sån video,
kanske jag själv inte har testat den saken eller har prövat på den saken, och det är därför den gör den videon liksom. Jag vill bara ta upp det för, liksom, för att jag har fått så mycket sånt i skola, eller liksom det är en specifik person som jag får såna frågor och allt möjligt så i skolan, och jag vill bara säga till dig liksom om du inte gillar det jag gör eller tycker att det är dåligt eller någonting, håll det gärna för dig själv. Du behöver inte säga till mig dag ut och dag in, för att jag får höra typ dag ut och dag in i skolan oftast, och det är jätteirriterande, och liksom jag har fått lära mig där att om man inte tycker om någonting om någon, för då ska man hålla sig för sig själv, inte säga till den personen, för att man kan antingen såra den personen eller göra det kanske skapa bråk, och det är inget kul är det verkligen. Jag vill bara säga det för att jag vill gärna få ut det, jag vill helt enkelt. Och ja, jag har inte så mycket mer att säga, men i alla fall, jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här videon. Om ni gjorde det, tryck gärna på tummen upp. Om ni är nya till kanalen, prenumerera gärna och kommentera lite frågor liksom till den här Q&A:n, och dela den här videon om ni vill till era vänner, så hade jag blivit jätteglad, och kanske be dem prenumerera något. Jag hade uppskattat det jättemycket, och jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här. Så hörs vi i nästa video. Får ni ha det bäst, så hörs vi i nästa video. Hero.